var med redan 1968 då Modo AIK som föreningen tidigare hette bildade damhockey. Först i Sverige. Modo Hockey då gäller damer har varit ledande ständigt när det gäller den här saken. 68 inbjöds man av Svenska ishockeyförbundet till Stockholm för en uppvisningsmatch. Då är NHL var på besök och sen har det liksom bara rullat på. Idag dominerar Modo Dam Hockey Sverige och Riksserien. Och man tog i guldet så sent som mars i år efter en suverän serie. Man har börjat årets serie ännu bättre och står lyckan vid så kommer SM-finalen nästa år att spela sitt Fjällräven Center. Och vi har ju fått ett halvt löfte av Anders Trotsås att dam-VM går här 2015. Jag tycker vi minns tillbaka 31 mars och SM-finalen i Södertälje. Modo och Brynäs. Och stå i böga på mediekrummet i uppe så kollar vi vad som händer. Thank you.
Ja, det var en lång väg från ett hemrodet och nya lag till att växa under hela säsongen och så till slut kunna ta fem guldet. Det var en fantastisk resa. Och resan fortsätter på lika fint sätt nu? Ja, vi börjar bra med 8 raka och vi fortsätter på den sviten. Och vi börjar med Europa-klubben nu imorgon här, så att jag hälsar alla att komma dit. Och som sitter och skriver sig i här. Härligt mycket, så ska det låta. Ja, mina damer och herrar, då får jag ställa er upp. För nu har det blivit dags för att hissa Fjällöven Centers tredje SM-guldfana. Och Valentina, Maria, Erika och Micke tar plats framför lådan här. Och till er ska ni få Modo Hockeys nuvarande lagkapten Niklas Sundström. Och vi tackar grundlaget och önskar lycka till i Europa-gruppen och fortsatta.